vi filmar just. Jag väntar på dig. När Rolling Stones kör igång så vill de vara som de amerikanska bluesmusikerna som de hade lyssnat på och inspirerats av. Vi ville vara som den största e-handelsprofilen som finns egentligen i Sverige. En person som man kanske kan referera till som e-handels GV. Det här är liksom sjukt stort. Nu kör vi! Det är klart väldigt kul för Mats och mig att få träffa någon som har hållit på med e-handel innan vi var påtänkta, nästan. We're not worthy! We're not worthy! Den vi pratar om såklart är ju då Arne. Välkommen Arne! Tack så mycket. Det här ska bli jättekul. Jag har tittat lite grann på era filmer, era vloggar. Det är kanonroligt och uppskattas att man blir inbjuden. Vi tänkte att du är säkert jättesugen på att prata lite om Amazon, eller hur? Självklart. Nej, fy tusan, nu räcker det med Amazon tycker jag. Det tycker jag. Jag har hållit på så mycket med det. Nu är de här så nu får jag rulla och gå. Ja, vi släpper Amazon tycker jag. Vi pratar om det mycket roligare. Jag tror att Arne är en sån person som gärna tar en korv med bröd när som helst på dygnet. Vad tror du det? Det stämmer. Det är 100% kan jag tala om. Men e-handel då? Hur halkar du in på det då? Vi kände det runt 2006. Då började vi känna att vi får lite konkurrens här. Det var Schenker och det var DHL och alla. Just det. Och så vi måste ju göra någonting av det här. Vi ska ha den största kunskapen om e-handeln i Sverige. Just det. Och hur gör vi det? Jo, vi tar fram en rapport sa vi. Och det var födelsen av e-barometern. Som har hållit på ända nu sedan 2007. Så det var ju alltså då 14 år ja. Och så behövde man någon form av talesperson. Och då räckte jag upp handen. Och det ångrar du inte en sekund? Jag ångrar inte en sekund. Nej, det förstår jag. Det är så undrar hur många i Sverige som har hört dig prata egentligen. Det måste vara... Du är ju nästan en sorts liksom, statlig influencer, så vad säger man? Ja, det är ganska bra titel. Vad är det som har hänt, tänker du, de senaste 8-10 åren? Vad är de paradigmskiftena inom e-handel i Sverige? Jag tycker det här med last mile, och som ni jobbar med också mycket då med valfriheten och de här checkouterna. Det är ju här och nu väldigt de sista 2-3 åren bara. Ja. Det har funnits exploderat. Och Vasaloppet då, måste man ju fråga. Hur många gånger har du åkt? Ja, men jag har inte åkt så många, men jag är ju i princip uppvuxen alltså, i det där spåret. Jag har åkt 5 Vasalopp. Ska vi gå den där va? Om du skulle välja din favoritkontroll och din värsta kontroll liksom. Det är nästan så att jag tycker Oxberg är värsta kontroll. Ja. Då är man på att bli hyfsat trött. Om vi då tänker så Arne, det här med som corona som alltså har flyttat tiden framåt liksom 5 år i alla fall. När du kommer till ett normalläge då förhoppningsvis kanske 2022 liksom, av de här förändringarna som gjorts, vad tror du kommer som skifta tillbaka? Ser vi nu ett permanent skifte från ombudskanalen, kommer ombudskanalen öka? Eller vad tror du? Vi ser det på vilka val man gör. Och när vi frågar vad man tycker om så gillar man naturligtvis hemleveranser. Men det är ju lite grann beroende på storlek på paketen, hur ser ens vardag ut, när vill jag hämta mitt paket. Så det kommer att bli en balans tror jag, mellan alla de här valen. Och där ombudsleveranser kommer att vara ett väldigt viktigt alternativ. Vi har klart för oss att det är enorma volymer som kommer till ett ombud också. Vi säger att vi skulle stänga ner alla ombud nu. Ja, men då kan jag säga att det blir en så kallad Shipageddon. Så det kommer att vara kvar som ett val. Men hemleveranser, det kommer fortsatt att öka kraftigt tror jag. Vad tror du om liksom priser? Det känns som att nu är folk villiga att betala för hemleveranser. Är det någonting som du tror kommer permanent eller kommer man inte gå tillbaka till det här som prispress, fri frakt, hej och hår? Ja, jag tror tyvärr så tror jag det kommer att bli svårt att ta ut några högre summor på frakten, på utfrakten. Retur däremot, det tror jag man kan ta betalt för. Men jag tycker fortfarande att om man säger checkouter och sådana saker är lite omoget. Och jag tycker att handlarna måste bli bättre på att försöka visa värdet av en expressleverans exempelvis som kommer hem utanför dörren och differentiera de här valen lite bättre än vad de gör idag. Är det några andra sådana här
megatrender som du ser. Någonting som vi tittar på lite grann nu, det är det här med konsoliderade leveranser. Vi ser bland annat Amazon, de erbjuder att man kan konsolidera sina leveranser och kanske hämta upp dem en gång i veckan och sådana bitar. Jag tror att det kommer att dröja några år innan vi är där. Vad är det bästa med att bo i Stockholm då? Det bästa? Ja. Och det är lördag morgon att gå på Petrus på Swedenborgsgatan och köpa färskt bröd. Klockan 8 på morgonen. Då är det jag och alla andra hipsters som står där. Ja, det är återigen en fördom. Annars känns det du som en person som tycker om så här källarfranska med grillad ost. Och sen... Jag gillar ju frallor och ljusbröd. Ja, där kom det. Vilka 3 saker tar du alltid med dig när du är ute på vägarna? Om jag ska nu vara riktigt personlig så har jag en liten sten i fickan. Jaha. Den har jag nu med. Den är alltid med. Jag fick den av min dotter. Nej, det fan, bandy är kallt alltså. Jag minns det var någon gång också för Sportnytt för 12 år sedan så var det väl någon gubbe som hade klagat så jävla mycket på band. Man såg aldrig bolljäveln. Och så hade de hade en pil med som skulle visa vad bollen var. Jag kan bjuda på en korv. Du får hänga med och beställa. Då säger vi tack för idag nu. Supertrevligt att träffas. Ja, det var jättetrevligt och tack för korven. Den här var ju kanon. Ja.